sånt ska vi göra? Vad ska vi göra med sånt ska vi göra? Vad ska vi göra med sommaren? Känns för tidigt att vara små. Hej, hej, hopp och hoppa. Hej, hej, hopp och hoppa. Hej, hej, hopp och hoppa. För det var bra att flytta på den.
Trädgårdsstad på denna jord, en pärla i vår höga nord. Här vill vi leva alla våra dagar, där kvällssolen kan stå i brand, där himlen möter hav och strand. Det är en atmosfär som oss behagar. Här i vår stad, här i Ristad, här i vår stad, här i Ristad. Här går man gärna arm i arm och njuter av små gators charm. Med korsvirke och stockros är de skydda. Med vindens brus och fåglars sång, med doft av havet salt och tång, ger staden oss av sin lokala krydda. Sån är vår stad, sån är Ystad, sån är vår stad, sån är staden är vid Tristan tre, i det vi kallar Österlen. Där skapas det i varje hem och stuga. Ja, konstnärskapet är ett, för tavlor gör man titt som tätt, och ett och annat verk som heter duga. Här i vår stad, här i här i vår stad, här i stad. Ja, luren blåser varje kväll med 98 decibel. Det skänker lugnt i varje slott och koja, men väcker oss i ett i ett att sova. Släng av sömnbrist noja, våran lurstad.